med gul ledartröja, Filip Gustafsson Märsta. Jag ger en plans för Malmö. Filip Svartberg Kungsbacka. Sebastian Matamorus Märsta. Jonas Fransén Lerum. Alexander Edvin Märsta. Mikael Jonsson Valme. Robin Mattsson Orio. Jämstöt, det är väldigt jämnt här. Jag tror att Filip och Sebastian är snabba som vi har framför Alexander Edbom. Det är Jonas Fransén. Det är tätt i täten här. Här kan vem som helst komma till Malmö. Just nu kikar Filip Gustafsson på ett hand. Så kommer Sebastian Matamorus och så kommer alla i en lite hög. Det blir riktigt tufft i andra kurvan. Och så får vi se vem som kommer till målvakan. Det är Filip Gustafsson på Sebastian Matamorus. Och då har vi högstiden med tredje minuten. Matsson och Jonas Fransén som kämpar hårt om den... Vi ska